bytte i alla fall tåg i Herrljunga på väg till Borås. Och jag... Då kom jag ombord på det nya tåget och när jag hade åkt en stund då kommer konduktören och kollar biljetten och så sen så bara dö på fel tåg, säger hon. Och då blir ju min inre projektledare lite stressad, eller hur? För då sen, det är inte bra. Nej, för att om jag är på väg till Uddevalla nu, då har jag fått problem här. Då måste jag rycka nödbromsen, kapa en traktor och dra åt andra hållet. Så att jag ville utreda snabbt, avgränsa skadan. Hur stort problem har vi här? Så att jag säger så, okej, vart är vi på väg? Och hon bara, du är på fel tåg. Och jag bara, jag hörde, vart är vi på väg? Jag blir stressad liksom. Då säger hon det en gång till, vet du. En gång till säger hon det. Du är på fel tåg. Då är jag så här nära. Och bara hoppa upp och bara skrika. Jag hörde! Men det gjorde jag inte, utan istället gick jag inåt, tog ett djupt andetag och kom i kontakt med min inre psykopat. Och så liksom la jag huvudet på sned lite med Christian Lokrösten, vet, så här, på spåret, och så sa jag, och vart är vi på väg? Ja, och då hoppade hon upp och liksom bubblade och så bara, ja, till Borås. Det är en annan typ av förvirring där, eller hur? Men min hiskare-hypotes, det är att vi inte står ut med den friheten. Vi klarar det inte. Vi orkar inte leva i det här. Vi orkar inte leva med och veta att tänk om inte det finns någon mening med livet. Helvete! Okej, nu gör vi så här. Nu kaklar vi om garagefarten. Det gör vi. Nu kaklar vi på här. Ja, men eller hur? Ja.